Mat och idrott hör ju ihop. Idrottsmän ska äta riktigt, rätt och mycket. Vi ska över till en strategiskt placerad restaurang mellan Liseberg och Ullevi som hade premiär förra veckan. Göteborgs position som framstående idrottsstad vilar till stor del på dess idrottsanläggningar, där Valhalla, Skandinavium och Ullevi utgör de främsta helgedomarna för idrottsintresserat folk. Men det är naturligtvis inte bara arenorna i sig som drar, utan kanske först och främst dess idrottsliga stjärnor. En av Göteborgs största bolltrollar genom tiderna, Torbjörn Nilsson, har ju som bekant trappat ner sedan ett par år tillbaka och begränsat sin fotbollsverksamhet till att vara tränare i Jonsred. Förutom ett sinne för bollen så är ju den andra sidan av Torbjörn Nilsson att han också har en näsa för mat. Nu ska han kombinera dessa två sidor av sin personlighet. Idrottsmänniskan Torbjörn Nilsson. Och kocken Torbjörn Nilsson. Och det gör han genom att öppna en restaurang som ska bli en samlingsplats för idrottsfolk i Göteborg som går under namnet Gårdar Rasta. Ja, Torbjörn har tagit hit hela sin idrottskollektion genom åren, så att det säger man när man kommer in hit att alla hans pokaler och EFA-cupvinster och guldskor och alltihop, det är ju en liten pittoresk grej i det hela. Torbjörn kom till mig och frågade om jag hade lust att samarbeta här på det här projektet Gårdar Rasta, och det var väl lite främmande för oss, för vi är ju vana med att ta dygnet runt och öppna krogar, men sen så tänkte vi till lite grann och ja, vi bestämde oss att vi skulle gå in tillsammans här. Ja, jag märkte när jag såg ritningar på det här att det var ett väldigt stort projekt, och jag ensam då skulle inte ha klarat det. Det har jag för lite erfarenhet av, och eftersom Rastahusen då visste jag då också var intresserad av det, så tog jag kontakten. Att, eftersom Torbjörn jobbar här så är det fotbollen naturligtvis, men även då med tanke på närheten till Skandinavien och till Valhalla, simning och allt det, så hoppas jag att vi ska bli idrottsfolkets krog, så att säga. Som vi är på vägkanten. Vi är ungefär som jag brukar säga, Folksam är ju idrottens försäkringsbolag, och vi profilerar oss och har gjort de sista 4-5 åren försöka vara idrottens krog. Ingvar, vad tycker du om idén om att skapa en samlingsplats här i Göteborg för idrottsfolk? Jag tycker det är en alldeles utomordentlig idé, och det är väl någonting som har saknats tidigare. Det fanns ju i begynnelsen på Nya Ullevi lite grann, när Max hade en krog där. Men det har försvunnit, mycket beroende på att de la ner restaurangen. Så det här är en utmärkt initiativ tycker jag, och jag tror att det kommer mängder av människor hit. Vi har alla förutsättningar då med närheten här till Skandinavium, Ullevi, Lisebergshallen och då avfarten från motorvägen. Det är en naturlig knutpunkt där man stannar och går av och till sin evenemang. Och sedan har vi då storbilds-tv. Februari, januari så kommer vi få kabel-tv. Då kan vi köra screensport om bitarna. Vi har också även möjlighet då kanske att köra de senaste matchen mellan Frölunda och Färjestad till exempel. Färjestad-fansen träffas här innan matchen går över. Klockan 6:30. Så att det finns alla möjligheter att lyckas. Har du några bra tips på hur man ska utrusta en sån här restaurang för att det ska verkligen attrahera folk som är inom idrottsvärlden? Det är ju väldigt bra utrustat redan egentligen. Dels beroende på det att läget är så nära de stora arenorna som Ullevi och Skandinavium och Valhalla och vad det nu än är. Dessutom så är ju det här stället också utrustat med den största fotbollsspelare vi har haft i vårt land, nämligen Torbjörn Nilsson. Och bättre kan det ju inte bli. Tycker han är lika bra kock som spelare? Jag vet inte det egentligen, för jag har inte testat honom som kock så noggrant, måste jag säga. Men är han det, då behöver de inte vara nervösa, för då kommer det människor hit. Och goda kakor ni har i alla fall. Har du gjort dem? En del av det, ja. Det är en sån här rund ring mitt i. Anspelar det på något speciellt? Inte här i alla fall. Vi försöker undvika det. Det kanske blir för mycket prat om det i så fall. Ja, men nu när du gör en idrottsrestaurang, om man ska kalla den så, i alla fall en samlingsplats för idrottsmän. Har du några fyndiga maträtter som anspelar på det? Det har vi väl inte hittat på än. Vi vet ju inte om idrottsfolk kommer här än. Men ni hoppas på det? Ja, vi hoppas. Vi ligger ju väldigt läge till här med Skandinavium, Ullevi och Valhalla här i närheten. Så. Men det är ju inte meningen bara idrottsfolk ska komma här, utan vi siktar ju mycket på att familjer ska komma. Vi har ju byggt ett lekrum här som sagt, och Liseberg i närheten. Och så jag hoppas att det blir en naturlig samlingsplats att kunna äta en svensk
husmanskost och inte att det är McDonald's eller pizzor, utan jag tror svensk matkultur måste hävda sig lite bättre. Hur kommer du att hinna med att vara tränare på Jonestred och samtidigt sköta ruljansen här? Ja, jag kommer ju jobba kanske inte så mycket som fulltid här. Jag kommer ju ha en deltidstjänst, så det ska allt fungera. Nu då har du lite distans till det, vilket är roligast, att fortsätta som tränare eller stå i köket och kreera? Ja, fotbollsträna är väldigt roligt, men laga mat är också roligt. Men är man hungrig så är det nog roligare att laga mat. Vad äter idrottsmän? Har du funderat på det själv? Ja, jag vet ju själv då av erfarenhet då, att för en 5-10 år sedan så brydde man sig inte om vad man åt, utan man stoppade i sig vad som helst nästan. Man åt, det var inte bra? Nej, det är inte bra. Man åt pulvermos och man brydde sig liksom inte om det, utan det kunde vara en hamburgare med pommes frites innan en match. Men man har blivit mycket bättre på det, och det finns vissa föregångare då inom idrotten som har tagit upp det här. Pulvermos har du inte så mycket här då? Nej, vi har inte den, utan vi försöker då servera riktigt. Blodiga stekar till stora kraftiga män? Ja, det är ju frågan om det, men jag tycker det kan vara gott med en stek ibland innan en match, och så det ska man inte fördöma. Vad tänkte jag säga? Tror du att ni kommer till lyckas med att få det här till en samlingsplats för idrottsfolk? Ja, kan man hålla priserna nere så att inte man ligger för högt i priser, så ska vi nog hoppas jag kunna få det. Nu vet jag att tiden alltid pressar för familjer, att man åker iväg 5 minuter innan matchen börjar på Ullevi eller Skandinavium och letar parkeringsplats och springer in till Ullevi eller Skandinavium. Så hoppas då att de kan komma en timme tidigare och förlägga lunchen eller middagen här då. Vi ska göra det till en familjekrog. Vi ska slåss lite grann med McDonald's-konceptet. Vi ska vilja att folk ska komma in, sitta ner och äta till en rimlig penning. Vad är det för övrigt som kommer till att attrahera familjer med restaurangen här? Ja, vi kommer alltså köra speciella barnmenyer, vi har lekrum, vi är specialanpassade för familjer helt enkelt. En familj på 4 personer ska kunna äta för någonstans runt 125 kronor, inklusive allt. Och sitta vid dukat bord och ja, försöka komma från det här lite fast food-biten. Bra P-möjlighet för bussen, idrottskonferenser och det centrala läget mitt i expanderande gårdar är andra faktorer man hoppas på ska ge utdelning. Hur mycket växer gårdar just nu? Kan ni ge någon siffra på det? Ja, här ska ju byggas, när det är färdigbyggt här ska det finnas 125 000 kvadratmeter våningsyta. Och det är väl cirka 20 000 kvar att bygga, och alla de 105 000 kvadratmeter som nu är färdigställda, de är praktiskt taget fyllda av hyresgäster. Och nu hoppas vi bara då att myndigheterna ger tillstånd för ytterligare byggnation så att gårdar någon gång blir färdigt. Det är ju väldigt, väldigt fint industriområde det här. Henning, vad tycker du den här satsningen innebär för gårdar? Ja, den här restaurangen, den är ju ett verkligt lyft för gårdar, det måste vi säga. Det är ju... Här på området kommer ju finnas så småningom när det är färdigbyggt mellan 4500 och 5000 tjänstemän. Och med det konceptet som Dan Tervan har lagt upp här så kommer han att nå inte bara idrotts- och idrottsfolk utan även andra föreningar och sammanslutningar, tror jag. Idag har ni då invigning av restaurangen. Vad kommer att hända här? Nu idag så är det då inbjudna gäster, bland annat då väldigt mycket idrottsfolk, idrottsföreningar. Alla specialidrottsförbund i Göteborg. Så att det kommer komma en hel blandning. Vi vill visa upp här då en lite annorlunda restaurang till idrottsfolket. Det kommer givetvis komma näringslivet och hela biten för att visa dem vilka möjligheter vi har. Det här ska ju då vara en restaurang med stor flexibilitet. Så vi kan använda inte mycket. Då även då affärslunchen till fotbollsfesten så att säga. Du har ju Torbjörn i köket. På vilket sätt påverkar det restaurangens framtid?
gör väldigt mycket. Det ser man ju på telefonen som har gått varm här den senaste veckan. Man behöver liksom inte fråga vem det är till, utan det går varmt hela tiden. Så att det är ett uppskattat inslag, tror jag. Det är många som höjer på ögonbrynen faktiskt. Men kommer du till gömma dig här ute i köket mest, eller ska du ut och hälsa på folk som kommer? Ja, du ser ju här, man, det är ju öppet här, så det syns ju vem som jobbar i köket. Så. Men jag kommer att vara både där och här. Så du lovar vinka tillbaka om de vinkar på dig? Ja, om de vinkar, men det behöver man inte här. Här kan vi prata med varandra. Ja, det är bra. Tack så bra. Hej. When people told themselves their past was